Hej hej och välkomna till Lucky Islands. Ser du vad peppad jag är? Jag bara går fram och tillbaka. Superpeppad. Och just det, det är så fin ull här i 1.12. Ja. Ah, oh, armor. Jag fick verktyg. Armor. Armorering. I mitt hjärta, på mitt skärta. Ah, oh. Diasvärd. Fick du diasvärd direkt? Ja. Dirr. Diasvärd, dirr. Ja, bra. Och här då, vad har vi i låda nummer 3? Ett enchantat stinsvärd. Oh, bakom dörr nummer 5 finns det... Vove. Gör det? Ja, ah, jag fick en vove. Fan vad nice. Och I love the vove. Invisibility wand. Haha. Och, vad var det där? Och diamant pickaxe. Vad ska ni äta till efterrätt? Vad mycket lucky blocks det var. Vad en till du Mario med oss, måste kolla hans en chatta till Mario. Hängsel. Fan hur han var. Visst var det Mario? Nej, det var ju inte det, men det skrivs så någon. Jaha. Hej du. Hej. Här är ett guldblock som jag inte kan ta kom på för jag har stenverktyg. Vill du ha en järnpickax? Ja, men du trevligt ifall du hade det. Oh. Är det någonting? Tackar. Ja, varsågod. Ska jag göra en hjälm och ett par skor. Kan du sno mat medan det finns någon kvar? Jajamensan! Har det varit någon här uppe än? Oh! Det hade det. Ja, då går vi upp här då. Det hade det. Ja, det hade det, ja. Jag tar den. Men det är ju ett jävla Anvil som dabbar här. Eller oh. Så är det inte Anvil som är... Ah! Ja. Åh oh, nej, jag brinner och jag har ingen mat. Trevligt, jag gör mat till dig. Ja, jag hoppas att jag kan överleva det här. Du får... Ja, ja. 3,5 hjärta. Du får nog kanske komma upp med maten. Jag törs nog inte hoppa ner. Nej, det fixar jag. Det är har du slutat brinna? Dumt. Jag har slutat brinna. Ja, men då får du överleva så ska jag hämta lite block här och komma upp. Ja, mycket bra, mycket bra. Oj, är du... Är du... Dansk? Jag är dansk. Ska du få en liten present av mig här. Asså, är det så pass? Ja, visst. Mycket trevlig och gemytlig present. Aha, fy fan vad coolt. Ja. Där är du. Här brann du förut, ja. Här är det uppe har jag brunnit. Här var det lava, just det. Då ska du få... Då ska du få... Åh, oh, fy fan vad schysst. Alltid önskar mig en sån här. Jag körde mot... Åh, oh, titta, jag ser det inte. Jag tog du vägen. Körde mot en företagare som hade en sån där och inte tog av sig armorn. Ja, de var jag osynlig. Ja. Det såg lite roligt ut. Now you see me, now you don't. Eller? Har du sett den filmen? Nej, jag har ju inte den. Den är jättebra. Den är jättebra. Jag har hört helt tvärtom att den ska vara totalt jävla kass i arslet. Jaha, den är asgrym. Ja, nej, men då får jag kolla på den. Jag tror den finns på typ Netflix. Jag tror det finns en tvåa på den, va? Det gör det! Visst gör det då? Jajamän. Ja, precis. Jag har lite svårt för han som spelar huvudrollen. Han som är Lex Luthors son också. Ja. Facebook-killen. Facebook-kille? Ja, han var med i Facebook-filmen. Jaha, okej. Okay. Jag kommer inte vad han heter. Men han spelar alltid samma karaktär. Oavsett vad han gör. Ja, precis. Han brukar väl spela nörd, va? Brukar han inte det? Ja, ja, men det gör han. Så är det awkward, vågar inte prata med folk. Och sen är han supersmart egentligen. Ja, precis. Sån, ja. Jesse Eisenberg heter det. Oj, okej. Okay. Oj, den är ett lucky box som ingen har tagit. Va? Ja, det var en endermäng. Vad lyx du har då? Du, jag hoppar över här till en liten ö där det finns en shield wand. Och... Det fanns det, ja. Ja, eller ja, det var en boll. Shield boll. Jaha. Då ska vi se om jag kan hitta... Jaha, det var du, ja. Jag ser shieldbollen. Ah! Ja, precis. Hon hade en vand. Hopp! Då ska jag bara göra lite så här så att vi slipper ramla ut. Jag är bakom det. Sen, hopp! Hopp! Hopp, hopp! Hej! Hej! Lagg! Åh, härligt. Tror jag. Fick du inte upp blocket? Lagg! Nej, jag fick aldrig blocket. Det var ett järnblock här som jag tog och så fick jag aldrig det. Nej. Det var ju lite udda. Men ja, det var ju skitbra. Men jag kan... Varför? Jag kan... Det finns ingen som kommer hit. Jag vet inte. Om vi gör så här. Är du här? Yes, jag hoppar ner.
Åh, där har vi ett Lucky Black! Här ska du få. Oh, det är en bakgrund. Här. Där fick. Här har du allt järnet. Nu ska jag göra röstning! Nu pratade tanten med mig här igen. Tanten? Narrator-tanten. Jaha, är hon trevlig? Nej, hon är fruktansvärt tjatig. Säger samma sak varje gång. Narrator, on! Narrator, off! Exakt så låter hon. Väldigt likt var det. Det är ju järnblock överallt här. Och lackerblock. Ja, parkour. Precis. Gift to me! Jag skulle kunna slänga på mollan här. Vad gör du? Här, Valan! Här, Valan! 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 Oj, player tracker! Här! Animal clown, här, dött. Här, här, Valan! Här, Valan! Valan! Ta av där, Valan! Bra, Valan! Snyggt där. Yay! Väldigt bra vägbeskrivning. Ja. Här, Målan, här, Målan. Här, Målan. Nej, kräks du. Ja, kräks. Akta nya skjortan. Ja, kräks. Kräks. Du gav mig en jättefin present. Här, Voidhorn. Jag har, åh, hej. Jag har en gengällning här. Så sprang du rakt över Voidhornen. Ja. Oh. Vart är alla? Jag har ju, vi har inte träffat någon. Några, alla typ dött, eller? Några var här borta, tror jag. Oh. Det var någon som sprängdes. Okej. Okay. Aj, oj. Jag hörde en pi. Mattis! Men vad? Ja, men har det är ju här. Vad är det för två wow! stycken? Jag ramlade inte i Voidhornet. Flög du ut, ja. Japp. Jag trodde då, han drog super speed potion på mig. Ja, det gjorde han. Du sprang iväg. Det gjorde jag verkligen. Jag ska försöka... Ja, du... Mollan mördeleraren där. Okej. Okay. Oj, oh, det fick han. Nej, fasen. Och sin. Kom igen nu då. Yes, Mollan. Det. Om det nu är ditt riktiga namn. Ja, det är det säkert. Och nej, nu fick... Oj, han. Endermite och Enderman som slåss här. Okej. Okay. Men Mollan bakom dig! Ser du inte? Jag lämnade tyvärr Mollan. Ja. För jag hoppade över till en ö här. Vad kul att jag sprang rätt ut i hålet. Ja, det var skitbra. Åh, nu dör Mollan. Åh, Shitbond. Vilken fight är de slåss fortfarande? Jaha, där vart Mollan splifad så du sjöng om det. Yes, jag slog ut en. Okej. Okay. Wow. Nej, nej, men... du är två på mig här. Där är du, tror jag. Nu är det fan... Nu är jag död här och nu brinner jag. Spring! Jag kan inte, jag brinner! Ja! Har du... Regen mod kanske? Nej! Och jag snäck. Är inte skit på... Oh! Jag hoppar ner. Kom ner hit nu. Bygg in dig i väggen eller något. Haha! Har du har pickax in i väggen. Ja då. Ja, jag bygger in mig här. Åh, jag tror de har någon spränggrejer. Och han har slime bond också. Jag byggde in mig i väggen och stängde igen. Ja, det gjorde du rätt i. Då... Ja, där är Voidhålet. Voidhålet är... Bakom dig nu. Nu kommer du snart ut på utsidan. Han bygger sig ner och han jagar. Han letar efter din gång. Okej. Okay. Nu är han inne i gången. Ja, jag ser. Nu är båda där nere. De är bara två block ifrån dig. Ja, jag ser. Han är där bakom båda två. Yes, nu kommer... Nej. Nu är de helt inbyggda. Bygg upp dig. Ja, precis. Bygg upp dig hårt som fan. Woohoo! Åh, jäklar. Hur många är det kvar? Det är ett till lag med två i. De två är en kvar, ja. Ja, det är precis ett till lag med två i. Vart är de någonstans då? De är i mitten. En är i mitten i alla fall. Yes, då tar jag den hellre. Ja. Du ser det. Ja, du... Okej. Okay. Det är det du, ja. I'm going like... Ah, där, det är två där nu. Ta vänster. Ja. Yeah. Så kanske lagen börjar slåss mot varandra istället. De är för, både ute efter mig. Ja, för nu är det ju fem emot dig egentligen. Ja. Så om ni kan få dem att slåss mot varandra så... Jag står och gömmer lite här på berget. Där är du, ja. Så kanske det tunnar ur. Herden, liksom. Du har ett lackerblock över dig. Oh. Kom igen, TNT Wand! Ja. Eller pilbåge. Ah, nej! Fan!
Jävla otur alltså. Vad snabbt du ramlar ut. Ja. De kommer, skriver de i chatten. Ja, jag vet. Det är liksom fem pers mot mig. Nu slåss de mot varann. De där två lagen. Ja. Så kan du bara stå där och heala upp nu så kommer det att försvinna lite folk här snart. Precis, jag ska försöka. Nu skulle bli... Nu slåss alla fyra med varann. Ja, det är två mot två där nere, ja. Ja, plus att det är slimes där också. Yes, bra. Har jag någonting? Jag har ingenting på mig. Där dog en. Ska vi se, hoppas det dör en av varje lag nu. Ja. Nej, det blir bara en kvar, det blir bara en kvar. Yes. Nu kan du gå bort dit nu. Yes! De där har jättelite liv. Ja, det tror jag säkert. Där, nu är det en kvar. Rakt fram, eller? Ja, rakt fram. Fortsätt bara. Han är längst ute på kanten. Du ser han nu. Där! Nej, inte jag! Den där lär ha jättedåligt med liv. Yes! Ja, du vann! Alltså, det måste vara min smarta taktik att bygga ner och upp och... Ja, det, ja. Ja, det var inte dåligt. Vi måste ju ta en till. Jag kan ju inte dö så där fort. Nej, det, vi måste ta av, det. Av super speed potion också. Det var ju lite... Art går väl snabbt, eller? Butterfly är liten. Butterfly gillar inte. Art kan vi testa. Jag kommer inte ihåg vilken det är. Nej, inte jag heller. Det är inte den som ser nästan precis likadan ut som Music. Jo, det kan det vara precis. Det är nog nästan exakt, ja. För det är Music är med jukeboxen. Art är med typ pensel. Men det är då samma öar typ. Är det en pensel? Jag för mig att det är penslar och sån här. Ja, det är ju den här! Ja! Ja, färgklickar. Ja, just det. Ja! Det är bra. Det är den här du så lite mat på, va? Tror jag. Typ inga alls. Ja, lite där nere säger jag. Kan... Ser du lite mat? Det. Ja, jag ser tre. Jag tror vi tar dem här nere och sen bara drar vi direkt. Ja. Yes. Det här vill jag inte ha. Just det, den här är hål i. Åh, void hole! Jag tänkte just säga att nu kommer jag få void hole, men det fick du. Ja, det fick jag. Kan jag tradea till mig någonting? Void hole. Ja. En rötsändning. Nej, men nu springer han. Nej, vad gör han? Kluta iväg. Häxa! Ful! Varför? Nu står de ju död där. Finns det mods här? Inte hoppa häxa. Häxa fick jag på mig. Flax. Åh, vad jag... dör. Får ont. Ja, jag märker det. Ja. Du har... Nej, men häxa på nej, dig men igen! Har du mat? Nej, jo, alltså jag har klossar på mig, jag ska göra mat nu. Jag har ett och ett halvt hjärta. Ja, vi fixar det. Snabbt ett halvt fan. Hjärta. Plupp. Så. Mat. Trip. Här får du halva. Tackar. Ska jag vänta tills jag har slut på poison här. Här är slipper jag det sådana. Slipper jag slösa maten. Så, och så gör vi nej, vad fan! Aha! Så. Nu ska vi se om jag kan titta i de här. Yes. Ta en... Ta skor från mig här. Vad fan? Var de springer runt? Ja, de var dumma huvudet. Okej. Okay. Jag fixar logs. Nej, vart är mitt svärd? Jaha, inventoryt. Ja, då... Jag tänkte nu att jag kastade ut det någonstans. Ja, det är mycket möjligt att man gör det ibland. Man vet ju inte. Jag tar lite ull här så kan vi gå över. Ja, för fan. Jag håller på med logs här så vi kan gå över också. Ja, nice. För jag måste ha mer mat. Jag har bara tre kvar här nu. Yes! Det tog så mycket mat. Där slåss de i mitten. Åh, jävlar, han fick super speed potion på sig. Han sprang ut och brann. Du, vi snackade förut om... Att springa över till någon ö när man fick en sån speed potion. Jag har ju provat det. Har du gjort det? Det funkar inte så jättebra det jag gjorde, men det kan funka om ön är närmare. Nu är jag i mitten. Eller inte i mitten, men i ytterringen här. Ja. Har du mer block? Yes! Så, nu har jag inga kvar. Nej, då kör vi här då. Ja. Åh, det kliar så jävla mycket i näsan alltså. Precis. Oj, inuti hålet. Så, nej, det var lite under mustaschen. Ja. Eller över blir det ju. Ja, jag tänkte under, det är ju läppen då. Ja. Gled näsan under mustaschen. Det är jättelång näsa. Hänger ner. Som åsbergarna. Ja, precis. Och... Hopp, här uppe finns det massa lucky block. Yes. Lava! Omv. Vad är det med lavan?
Ja, vad är det? Suddenly you feel ill! Oj då! Exploding båge! Vatten! Yes, och spärgare springer... Det är massa butchers! Okej! Okay. Jag vill ha deras grejer, ska vi se. Har de mat? Oj! Det har de! Nej, inte de, men några borde ha det. Om de här kan du, vi kan få ära mig. Boop, 13 emeralder. Åh, schysst! Åh! Skyrre! Det är TNT här uppe nu! Yes! Knockbacksvärd! Mycket bra! Då är det bara att aktas för pilarna nu. Fy fan vad de skjuter! Ja, det... ja. Cyklingar! Passen, vad är det här för kista? Det men, är... Bane of Anthropods diamantsvärd! Ja, men... Nu är de här, nu är de här. Ja, jag hör, jag hör. Spräng potatis eller något. Ah, det kommer någon här! Ja, den andra också här. Yes. Åh, jävlar vad jag flög! Åh, vad helvete jag. Han har guldräpple. Jag är så jävla död, det dog jag. Nej! Där blev vi ägda. Och jag är så mycket i vattnet. Men kan du sluta spamslå, din galning? Jag får ju inte in en träff på dig! Nej, man bara flyger bort. Jävlar vad han slår. Ja, åh, nu är ett hjärta. Ja. Åh, akta dig så att du springer bara! Där åt jag min sista matbit också. Ja, där har du satt sin sista potatis. Nu jävlar har du två pers. Åh, pil! Åh! Ja, det är så fisigt där. Nu... Åh, nej! Nej, nu dör jag. Nu dör jag. Åh! Vad fan! Ja, nu blir man förbenad! Vad gör vi nu då? Har vi tid för en till, eller vi, ska vi... Vi tar en till. Ja, vi tar fan en till. Nu så! Nu är det vinst på gång! Jaha! Så här kan vi inte ha det. God lycka! Okej, du vann ju förut, men ändå! Jag sprang ut i voiden. Vilken vinst det var, alltså. Ja, det var det faktiskt. Fick man ju inte vara med och dela den inte. Fick jag nej, då. Men du såg. Jag såg vinsten. Det var ju trevligt att jag fick se den. Jag fick två diamanter i en sån här Do You Feel Lucky. Ja, det är skitbra. Då kan du göra en... Åh, häxa här uppe. Då kan du göra en sån här chestplate. Ja, just det. För byxor. Jag går alltid på dem. Man kan inte dö av dem, va? Nej, det kan börja brinna, men det brinner liksom aldrig på där man står. Nej, ja, det sköt ut eld en gång. Så här som typ Dragon Breath. Ja, det är korrupt våran ö. Fan också. Är det? Ja. Oj då. Ja, det... Och en häxa här har jag. Ja, men jag fick häxa och korrupt där uppe. Åh. Ja, du har varit och tagit allting. Jag tror jag tog allting i alla fall. Jag är osäker. Det är ett i trädet där du missar, men... Okay. Jag känner inte för att gå upp dit. Nej, jag känner inte för någonting nu längre. Jag känner för lite mat här. Mm, gott. Ja, har du tagit det eller ska jag fixa? Jag tog. Ja. I took mat. Nu tar vi Diavals. Diavals! Och Braxer. Nej, jag skulle fan gjort en pickaxe kunde jag ju... Jäklar vad Oscar! Jag vet, det är så jävla mycket korrupt här. Så. Vi ska nästan gå över. Ja, jag tror vi, precis, vi går nog härifrån. Innan vi börjar brinna. Ja. Ja, du har block. Jag ser ingen med pilbåge. Oj, vad var det? Aha. Den häxar rakt framför där. Ja, jag såg det. Kan du kolla på den lite? Ja, den tittar på dig nu. Nej, kasta på sig själv! Nu, YOLO! Jävla ägd alltså. Ja, jag springer över den också. Åh, det är folk här. Ja, precis. Han har ingen armor. Om vi springer ihop i alla fall så... Ah! Oj, där var du! Voiden sig själv? Han ramlade ner i voiden! Jag slog ner han i voiden. Det är ju svinbra! Vad är det här då? Spawn... Det var en till ovanför, den ser rött namn. Ah! Zombie! Du sprang iväg där, ja. Ja, det var en som stod och slog på mig tydligen utan att jag märkte det. Va fan? Vad fan var det på? Ah, nu brinner jag! Aj, nu kommer jag där, nu dör jag. Igen! Nej, jag vet inte varför jag börjar brinna. Alltså, jag skulle behöva stanna och dra ner volymen, men fan stannar jag och dör jag. Oop! Där fick jag speed potion på mig, men jag lyckades överleva. Då har vi ner volymen. Blup, så. Hopp! Jag fick korrupt block här också. Då nej! Blir jag också korrupt. Jo, Ben. You know it, bebe. Bebe! Där nere är en snubbe. Ja, jag är precis bakom dig. En kossa. Såg du honom där borta?
Till höger där är den. Ja, rakt fram var han. Ja, det är också okej. Okay. Där. Nej, där tänker jag inte hoppa ut, för då slår den där ner mig. Ja. Det är någon här bakom, jag vet inte om den är med oss eller inte. Förlåt, det är röd här i mitten. Då tar vi den tycker jag. Där uppe eller? Ja, här nere. Där. I, går in i korrupta nu. Där. Hej! Du brinner. Det brinner! Haha! Har du har inga skor. Okej, nej, det hade jag inte förut heller. Har jag skor? Nej. Det hade jag inte. Nu ska vi se här. Jag tror jag tar och kika vad de har erbjuder de här. Ja. Men jag tror det är bara massa bajs. Jajamän. Du har diamantsvärd? Ja. Bra. Jag har massa svärd här. Nu har jag en stack pilar med ingen pilbåge. Jag har inte heller någon pilbåge. Jag kastade visserligen två string precis. Okej. Vad har jag för armor? Jag har läderbrallor. Då tar jag nog det här järnblocket här tror jag. Ja, gör det. Gör ett par brails. Ska också försöka hitta järnblock. Där har vi guldblock. Kastar jag yxan? Nej, det gjorde jag inte. Innan det blir korrupt ska vi typ kuta ifrån här eller? Ja. Det är bara vi två kvar i vårt lag också. Ja. Jag ser en, nej precis vid den som bygger en bro över till oss. Som springer från, den är på liten ö här, framför här. Det är jag. Jag har liksom inget att skjuta med. Fy fan vad det låter! Jag har en shitbone. Det har jag, bra skit. Är du med? Yes. Oh, där höll jag på att åka ut av slimen. Åh, han flyger ut! Åh, jag vågar nog inte hoppa in. Okej, så. Ska bara... Nice där. Få igen den där. Vad fan? Små hitboxar. Alltså, shit vad det låter! Ja, det här var sjukt vad det låter. Tre pers rakt fram där. Rakt föröver. Är de... och det är ett lag med fyra i. Ja, precis. Men de har typ ingenting på sig. Jag har ju typ ingenting på mig heller. Har vi någonting att... guldgrejer. Ja, fasen. Ja. Är de här? Ja. Det är som en enchantad diamantsvärd. Det har jag också. I has. Jag har... Bang Olufsen. Har de pilbåge? Nej. Jo, backa. En har det. Ja, han körde Ender Pearl. Vart är han? Han är på mig. Jag ska nog klara av. Han träffar inte en enda slag här. Så jag hade att ta hans svärd. Där fick han! Nice. Jag har hans svärd. Den där tar vi lätt. Haha! Vad har... Här! Yes. Nu skjuter de pilbåge. Jag måste... Vart fan var han någonstans? Så... Jag har ändå där borta. Skor... Shit alltså. Så mycket dret! Så förvaskat mycket dret. Har du bra... Jag har bilbåge. Åh, det var du som åt det. Ja. Här vågar man inte hoppa ner va? Det är lava, eller? Nja, nej. Inte så farligt. Ska vi kika lite? Ja, jag har player trackur. Ja, nice. Jag såg en snubbe i alla fall. Han som, ja, han som sköt. Ja, jag ser namn där borta. Ja. vi kör här, det blir bra. Kanske finns någon... Nej, squid! Kanske finns en TNT-wand. Ja. Man vet ju inte. Jag har täppt igen här så ingen kommer in. Ja. Vad har vi där uppe då? Häxa igen! Vad är det här? Här är ett diamantblock. Jaha! Ja, det visste inte jag att det fanns här. Och så har jag kastat trä. Du hade pilar va? Yes, jag har en stack pilar. Jag har pilbåge. Nice, då delar vi upp det. Men du hade väl ingen pilbåge? Jo, jag har det faktiskt. Jaha, du har det. Är det du som är här borta eller? Jag är här uppe. Ja, för det är någon där borta. Ah, okej. Jag ska försöka komma ner då. Ja, han är längre upp. Oops! Har du trä på dig? Två. Men vi har ju här. Ja, man blinde. Ska vi ha workbench eller? Ja, precis. Jag kan göra en rackare. Jag behöver pjux. Så, här ska du få. Gör något kul. Gör något vettigt. Ja, gör något vettigt med det där, vet jag. Då
kan göra skor nästan. Du kan göra skor. Ja, nej, jag tänkte att man skulle göra hjälm eller skor, men det blev. Jaha, det blev skur. Jag tror han var typ här borta. Han var nog på ön, men ja, det är ett lag till med två i. Alltså de här blixtarna, de kan man inte bara Ja, alltså weather funkar weather. Inte. Är det blocks jo, eller? Jo, det funkade. Ah, weather off, fan skönt. Okej, jag drar upp volymen igen så jag hör vad som händer. Ah, vad tyst och skönt det blev. Ja, verkligen. Han skulle behöva lite facklor här med. Det är ett namn. Yes. Det är typ rakt över mig här. Nästan. Oops, nu blev det ljust. Där ja. Han, du ser han va? Ja, där uppe. Om vi kan skjuta den jäveln. Hopp. Vågar man hoppa upp här då? Hur gör man? Åh, han hoppar ner! Han brinner sin helvete! Haha! Jag tog in några stöten. Det var jag som slog ner den. Det var inte han som hoppade. Åh, det fick en sån blaze rod. Nu ska jag tömma inventoriet här. Ja, jag med. Du ska få pilar av mig också. Just det. Ska vi se, där har du det. Health? Så, två Spectral Arrows. Jo, jag har ett fan Enderpearl här också. Där får du en. Alltså, hade du det? Mm. Hathen var gött. Hathen? Hathen var gött. Gött. Det var gött, ja. Det var gött. Här har vi fan ett Lucky Block. Jaha. Åh, pila. Vart är de nu då? Däråt. Yes. Då går vi dit och kikar lite, tycker jag. Ja! Hallå! Jag tittar ner i vår gång då. Jag blev så nostalgisk när jag såg vilken gång vi hade gjort upp. När vi hoppade upp nyss. Är de fortfarande där borta? Jag kan ta play tracker. Jo, jag ser ett namn där. Det är rött namn där. Så, Enderpearl, eller? Ja, just det. Det är ju på våran gamla öva. Skjup! Oj, du har redan kastat. Ja, jag är där uppe. Jag ser han. Ja, vi har också där. Haha! Nej, var det bara en kvar? Jaha. Jag trodde det var två kvar. Tjoho! Ah, det där var skönt. Pund! Ah, det där nu fick de veta vilka vi är. Ja, nu vet de inte vilka de andra är. Nej, de har ingen aning längre. Det var allt för idag. Ja. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in imorgon. Så hörs vi då. Jamen! Hejdå! Hej!